Här är en annan man, här är Filip. Hej Eva. Trevligt. Hej, trevligt. Men vi är ju för fan släkt. Ja, vi är ja. Ja, men ni känner man, eller? Ja. Är du liksom kär i någon här i huset? Är det därför du är här, eller är ni vänner? Är ni kära? Fan, vad fint. Vad roligt. Alla bara, woo! Hur länge har ni varit ihop? Två dagar. Ja, precis, två dagar. Nej, men alltså, vi har ju känt varandra sen hela ert liv. Ja. Du går ner och hälsar på min man. Går det bra det där då? Tack snälla. Syns om en vecka. Ses hörni. Det var, jag skulle vara awkward. Jag hade precis träffat henne. Jag bara, hej Payne. Hon bara, är det någon som är kär i det här huset? Är ni kära? Tänk om vi var inte kära. Ja, jag vet. Oh my god, tänk om, what if that we were. Det är awkward, jag tänker inte om något sånt händer. För jag blir alltid röd, även om det inte är pinsamt. Ja, jag bara, hate stuff like that.